Bobben. Va? Saknar färg på min nacke. Fy fan vad det smakar. Bubbes, jag röker mjöl här. Kan du inte köpa cigaretter åt mig? Jag kan inte laga mat. För saker funkar inte här. Jag hittar inga. Det drar. Bobben, det drar. Most intense battle of 2015! What are you looking at? Oh, Jag vill ha en kar i huset. Fy fan vad det smakar. what are you looking at?